4, 3, 2, 1. Då kör vi. Höger 4 minus, lång 150. Vänster 2 plus, sten i spår, krön 40. Krön 40, krön i sten, höger 2, 200. Vänster 3, halv lång 200. Vänster 4, 40. Vänster 5 över krön, 40. Och vänster 3, lång 100. 5 här, och här kommer vänster 3, lång 100. Höger 3, minus 120. Höger 3, halvlång 40. Vänster 3, lång. Vänster 3, lång 80 här alltså. Och krön 60. Höger 4 plus över litet krön. Till vänster 4 minus halvlång över krön. Höger 3 över krön 80. Höger 4 plus över krön 40, vänster 3 plus över krön öppnar. Krön i höger 4, nyper 3. Krön i höger 4, 50, vänster 3 minus 30, vänster 3 över krön öppnar 30. Höger 4 minus halvlång, nyper 2 plus, nyper 2 plus den här, 40, och vänster 3. Vänster 3 plus kommer här, 60. Passar upp litet krön i höger 2 minus. Dike ytter, 150. 2 minus här. Vänster 3 minus, 80. Krön 40 och vänster 2 plus efter skylten. 2 plus. 2 plus. Jaha. Vänster 5 plus över krön 30, höger 5, vänster 3 plus, halvlång och omgående höger 2 plus, 50. Vänster 4, höger 5 minus. Slå i på alla fall.